Starkt försvarsspel där på offensiv plan. Alva Filip Fredriksson i nästa läge. Får inte Ljunggren Eriksson tag i den. Sanchez. In the ball! Och tar sig ju förbi, vad visst gör han det. Inbytte André Timonen där, men i nästa läge så är Josimar Sanchez med, och det är för många Nyköping. Med sin just vänsterfot, och Niklas Lindqvist har tagit högerkanten medan Emil Edsén har flyttat in central. Att då det var vänta, där det här kommer Ranjerovic till Avad. Spelats mellan BK Forward och Vasalund, där BK Forward har besegrat Vasalund 3-0. Mot Nyköpings BIS. Jag tycker hans... Nej. Spelar på, säger Sandbrink. Det är en tuff skäggkamp. Och... passa till Sanchez där, som naturligtvis då vänder på spelet till vänster.